Köttas Kapitolium scenario. Ja, nej, nu har jag tryckt igång Conny faktiskt. Good. Gemarran, gemarran på dig gamle vän. God morgon, god morgon. Ja. Ja, only in Sweden liksom. Sviden. Ja, det svide. Nu kommer det svida i stjärtskinnet. Ja, fy fan, det svir på många nu. Det är... Ja. Och så in i helvete. Ja. Det är ju tråkigt. Ja, nu ska vi inte vara såna, men ja. Väl förunnat i alla fall, kan vi säga sådär. Men det behövs alltså. Ja, det är ju så. Det nej, finns ett behov, annars hade det inte hänt. Ja, nej, det... Och det här med hur illa det är inom folkbildningsprojektet, det är ju lite grann sådär att... Ja, alltså en del går ju framåt, andra... går ju inte riktigt lika snabbt framåt, och så är det ju liksom, det är, ja, det är den ordning vi har, va? Det kan vi inte liksom, ja, den mylla som finns, den finns liksom, och sen så är det väl egentligen inte så mycket mer ord om den saken. Och nu kan man väl säga att vi har kommit till den punkten där, ja, där det här accentueras i form av det här continuance of government och ja posse comitate act och bildandet av space force och allt det här, hur det sitter samman. Och då kan man ingenting om de här sakerna, då är det klart att då får man ju hålla på och säga att jag är osäker, jag liksom kan för lite, jag förstår inte. Men det är inte samma sak som att det inte... Om de ändå hade gjort det, folk, men det gör de ju inte. De hävdar ju sin ignorans som ledande för det mesta. Det är ju det som är... Ja, alltså det är ju lite sådär... Om man nästan säger halvpinsamt då kanske. Mm. Faktiskt. Ja. Och hur som helst då så kan vi väl säga att vi skriver den 4 augusti 2023. Och det är slutet på veckan och det är fredag. Och då är det dags för ett fredagsmys. Wow. Ja. Där kom den. Ja, han gjorde det. Ja. Och folkbildningen är ju sån nu att MSM är tvingade. Och har varit tvingade väldigt länge. Men nu är det ju så att säga rätt så tydligt. Och för att ta ett exempel på det här då så... Kan vi ta idag till exempel, då ställer vi oss frågan lite så här retoriskt. Hur illa är det egentligen i Calcutta? Och om man ska tolka då innehållet eller värdeladdning eller signalvärdet eller det kontextuella, den kontextuella meningen, så är det verkligen så jävla illa som man gör gällande i Sundsvalls tidning idag. Och det verkar ju inte roligt om det är så, alltså. Det verkar inte. Tror jag fan att det är det. Ja, det verkar inte bättre. Jag har varit i Karlstad några år nu, vet du. Och träffat folk sådär. Nej, men de vet ingenting om någonting. Jag frågar liksom folk, alltså, vad händer borta i USA? Liksom, händer något med Trump och så? De vet inte. De har ingen aning. Nej. Sådana grejer. Jag menar, bara snacka om Wagnergruppen och Niger och Frankrike och Afrika. Glöm det! Ja. Nej, det är men, och, jag menar, innan människor har en tillräcklig omvärldsuppfattning, vilket kommer att påverka vad som sker i Sverige alltså. Så, ja, då blir det lite meningslöst med det mesta egentligen. Och det här med vad som sker i USA till exempel, och det är ju ändå den stora motorn i västvärlden, och de har ju den skillnaden gentemot oss till exempel då i Sverige, att de har en konstitution som de kan hålla sig till, som verkar ledande i det här, och sen kan de utifrån den då göra de förändringar de vill se. Vi har ingen sån konstitutionell grund överhuvudtaget. Nej, vi har ju inte det. Nej, vi har grundlagar, och jag såg det här, det där var ganska lustigt, jag läste en artikel på engelska då om the constitution. Det översätts alltså till svenska med grundlagar. Ja.
Precis som det skulle vara samma sak. Kan våra grundlagar och deras konstitution. Det är snack om språkvård, eller? Ja, det är bara för mycket alltså. Och men som sagt, vi ser ju inte heller så många jurister som står upp och säger att det här är nog inte så här helt lyckat som system betraktat. Och sen att det här i sin tur bygger på ekonomi, då ekonomin i sin tur styrs av pengar som är vad det är i det här systemet. Ja, vad fan finns det att säga egentligen? Nej, det är ju just det. Vad fan finns det att säga? Och tyvärr är svaret på den oändligt mycket, men inget vettigt om du frågar folk liksom. Nej. För de har massor att säga, men det är ingenting som... Ja. Jag vet inte, någon bäring på saker och ting sådär. Jaha, hur som helst, i Sundsvall så var det inbrott på kommunhuset, förstår du. Och datorer ska ha stulits. Den 4 augusti kommer det här fram då, 2023, 9:19. Under fredag morgon upptäcktes ett inbrott i kommunhuset i Sundsvall. Inbrottet skedde under en period när lokalerna inte var larmade, säger säkert. Ja, det står så. Okej. Okay. Det säger säkerhetschefen Mattias Sjödin. Det är tråkigt att inbrottet har skett. Både för skattebetalarna och för personalen, säger Mattias. Säkerhetschef i Sundsvalls kommun. Alltså. Mm. Händelsen uppmärksammades och polisen kontaktades strax efter 08. Och det här kommer i Sundsvalls tidning 09:19. Ja, polisen har blivit uppmärksammat på att det har varit någon form av inbrott. Vi är på plats för att prata med personalen, säger Åsa Mjörntal. Jaha. Presstalesperson vid polisens regionledningscentral. Polisen ska göra en brottsplatsundersökning. P4 Västernorrland var först med att berätta att datorerna stals från socialtjänstens kontor. Mm, det är fortfarande oklart hur många som försvann. Det var ju konstigt alltså. Men det var inte förlustigt dator i alla fall. Nej, det är tråkigt att inbrott har skett både för skattebetalarna och för personalen. Ja. För personalen innebär att de har blivit av med sina arbetsverktyg. Det innebär också att de upplever otrygghet av vetskapen om att någon obehörig har varit inne på deras arbetsplats. Säger Mattias Sjödin, säkerhetschef i Sundsvalls kommun. Kanske de är oroliga för vad de har haft i datorn. Really? Eller de kanske var så oroliga så att de tyckte det var lika bra att datorn försvann och trodde att de skulle gå i land med det kanske. Ja, hur kunde ett inbrott ske utan att larmet gick? Det skedde under en period när lokalerna inte var larmade. Mer än så vill jag inte säga, eftersom jag inte vill gå in på våra säkerhetsrutiner, säger han. Nej, jag förstår att han inte vill säga mycket mer. Ja, nu ska kommunen se över säkerheten. Vi ser hela tiden över vårt säkerhetsarbete och våra rutiner, säger Mattias. Kan det som stal datorerna komma åt känslig information? Nej, det krävs inloggning för att komma in i datorerna och materialet i datorerna sparas på servrar, säger han. Mm, det finns inga uppgifter hos polisen om det finns någon misstänkt för brottet. Mm. Ja. Ja. Är det att sopa igen? Är det en ovanligt enfaldig människa som försöker sopa igen saker? Ja, i så fall är det ofattbart enfaldigt. För det stämmer faktiskt som det stod där att materialet ligger på servrar. Mm. Men jag tänkte på, hur var det med den här Igpigmig eller vad den hette som ligger bredvid snuthuset där, när myndigheten? Ja, vad heter det? Integritetsmyndigheten var de höll ju på med någon förfalskningar där i samband med det där också. Ja. Ja, men de kan man väl knappast lägga i systemet i stort ändå, tror jag. Inte, eller? Eller? Nej, jag vet inte. Nej, alltså, jag har ingen aning. Nej, men om man ska ha en massa sådana här fiktiva personer inblandade som ska ha utbetalningar och så. Ja, för olika anledningar. Det kanske man inte heller ska lägga in. Jag vet inte men hur de har lagt upp det. Men... Nej, det är inte lätt att veta hur de har lagt upp. Om det ens är på det sättet, det vet vi ju inte. Nej, det är bara en gång de har gjort det som vi vet. Ja. Det där var lite konstigt alltså. Vad säger man alltså? Ja.
undrar om det är sundsvallare, det är hedligt folk ju. Så det måste ju vara några utifrån alltså, som har begått brottet, Sverige. Troligtvis kurdiska rövare. Mm. Ja. Ja, jag tror faktiskt det. Eller kanske Wagnergruppen då, som är 25 000 man. Lite diskret varit i Sundsvall och busat, precis som Edja skrev om anfallet mot Moskva. Ja, ingen lägger märke till sånt här, även om de skriver i tidningen först liksom. Ja, det där är ju konstigt. Jag vet inte hur det kan vara. Nej, det gör inte jag heller. Men vet du vad jag vet? Ja. Vi ska säga tack. Vi ska säga tack för att ni är vad ni är nu. Och ni märker att det här håller på att liksom konvergera ihop. Och ja, det blir nog så att många kommer att enas kring en problemformulering. Så är det ju alltså. Frågan är vad det blir för problemformulering. Vi måste ju... jag tror det blir en faktisk problemformulering den här gången. Ja, jag tror också det. Det är någonting vi måste göra helt enkelt. Jag tror att det handlar om att motverka den djupa staten gemensamt i Sverige. Och jag tror att det kommer handla om att vi får hjälp av utvecklingen inrikespolitiskt i USA. Som i sin tur kommer färga av sig på det globala geopolitiska utvecklingsklimatet. Det tror jag faktiskt. Det är ju konstigt nog jag med. Ja. Så ni ska verkligen ha det största och tack för går på Swish och Patreon. Och ett enormt tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ja, absolut. För ja. Det är så jävla gott att veta att det finns några människor i alla fall i landet det går att prata med. För de ja. Är... ja. Och som sagt, det största tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och Martin, han ligger ju på medierna på sin flank. Och Cornelia lägger på... med blomsterarrangemang på altanmediasidan helt enkelt. Lägger ut en annan linje där. Ja, precis. Alltså. Jag ska för övrigt vara med på hennes det här köret i morgon. Så det, ja. Ja, det ska jag. Och sen så körde jag med Anna Ekström igår och broderade väl ut det här. Man måste ju ha liksom en bakgrund till varför vi ska hålla på med det där för när, det har man ju aldrig hållit på med förr. Just det, det är liksom det som är själva poängen. Varför har man inte gjort det förut? Det är liksom det som är. Och så det kommer liksom lite videos och sånt där på instruktion då hur, ja, rörelser och anspänningar och motspänningar och sådär va. Armhäcklar och rotationer och hej och hå. Ja, och här vill jag då passa på att framföra mitt varmaste tack till Anna för att hon tar det där med hälsomys och sånt. För det där är inte min väg. Nej, men det är min. Jag tycker det är roligt. Jag håller med om det fullständigt och hej och hå, men jag kommer alltid liksom att prata om avbrotten. Ja, nej, men det tycker jag är perfekt. Liksom. Det är skitbra alltså. Det är toppen är det. Det är välbehövligt hej och hå, men... Jag tycker det blir bra combo också. Det blir lite Beauty and the Beast liksom. Det är jag som är skönheten. Ja, något annat hade jag inte väntat med. Han sitter och mumlar i bakgrunden och ser mörk ut liksom. Och är elak också hela tiden. Ja. Ja. Nej, men alltså skämt åsido. Det där är jättebra va? Och nu ska, ja, jag faktiskt... Jag ska vara med... Vi ska göra någon sändning där tillsammans med Uffe Bejerstrand den på tisdag 7:00. Och jag ska säga som så att det som jag ser det, så är det lite mindre för min skull och mer för deras skull. Så kan jag ju säga, och jag är säker på att vi kommer att komma någon vart i det här nu. Och så att säga, det är nog bra om liksom det får ställas frågor från den kanten då lite grann. Och sen så kan väl jag utveckla och lösa upp det där lite grann då. Och alltid är det någon som kommer tycka att ja jävlar ja. Så är det nog. Ja. Mm. Och så kanske till och med sätter in det i
ett sammanhang, alltså ur ett perspektiv, alltså får en kontextuell mening, alltså en korstabulerande mening, ett syfte med en bakomliggande tanke och så vidare, ökad förståelse så där. Ja, det är väl liksom det kommunikation går ut på. Ja, lite grann va, och då måste vi så att säga gå den vägen nu. Ja. Det är lite grann som att så gör man ju i USA också när man visar upp allt vad det här är för någonting. Och helt plötsligt är demokraterna inga demokrater längre. Mm. Utan de börjar se att men vad i helvete är detta för något alltså? Mm. Det är ju inte, liksom, det är inte det att demokraterna är dåliga människor och sådär. De har bara liksom fastnat i att ja, de har liksom en tanke om så här ser det ut. De har ingen tanke på att det här systemet kanske är genomkorrumperat verkligen. Mm. Jag vill inte gärna att det... Och det kanske är lite likadant här i Sverige, lika samma liksom. Samma modell på tankesätt. Man tror att vissa givna förutsättningar innebär vissa givna saker. Och man kan tänka sig att vad Robert O'Brien snackar om att det handlar om det svenska rättssystemet, det kanske inte betyder så jävla mycket för särskilt många. Ja, men så är det. Och det gäller kanske att utveckla det lite grann specifikt till en given fråga som de har uppfattat. Jag tror att det kan vara en rätt så stor pedagogisk poäng i att göra det nu. Det känns som att det kommer att bli väldigt tydligt här närmsta dygnen och veckorna. Alltså att fan, det är ju så här det ser ut alltså. Ja, alltså den här augusti lär bli en augusti vi aldrig upplevt förr. Ja. Och så är det ju alltid så här, men det är, jag har faktiskt lite förväntningar. Jag tror inte jag kommer att bli så gubbesviken här. Ja. Det kommer att bli ännu mer speciellt hur du tror att den låter alltså. Mm, det kommer ja. Så det är nog dags för väldigt många att börja anstränga sig lite mer. Det går inte bara att tro att Vi röstar lite inom ramen för samma funktionsmässiga system. Nej, det är ju det. Alltså det är det med det knapptryckeriet så liksom va. Det är alltså det är en bra idé liksom att alla kan rösta så där, eller alla men ja. Men till sist och syvende, det bygger på en upplyst och medveten befolkning. Om de inte är upplysta och medvetna, men då ska de inte rösta. Och sen förutsätter ju då i enlighet med det här med USA då att det blir ju jävligt pinsamt då när Donald Trump är stämd alltså. Eller står inför åtal här nu, eller åtalad. Och måste ju få försvara sig då. Kommer ju naturligtvis plocka in bevisning för att dels är det som sagt själva caset, åtalet då, inte kan egentligen äga rum därför att det finns redan prejudikat på att han inte sagt någonting på, som var fel. Och, men det äger rum ändå. Ja, det är ju lite så. Alltså. Nästan som det vore optiskt om något slag. Lite så faktiskt, ja. Ja. Och hur som helst så måste han ju få försvara sig, stackaren då. Och det innebär att han kan ju föra in bevisning i det här. Mm. Till styrkande för sin egen talan då. Mm. I det här. Och är det så att han av någon anledning har teknisk bevisning, då är det ju så. Då har han ju det, ja. Mm. För nu är det ju liksom, kommer det ju väldigt många konstiga saker. Det är inte ett dugg konstiga saker egentligen. Nej, utan ja. nu ligger alla papperna på bordet. Det är bara att man ska få klart för sig vilken ordning de här ska läsas. Ja. Och sen det har vi ju sagt länge också liksom. Så det stora problemet, det är ju inte det att det råder brist på materialen att få sätta dit. Fast det stora problemet om vad fan att få in det i det juridiska systemet, det tänker jag. Ja. Det här bevisen lagliga. Nu kommer det. Så nu är det färdighaft. Ja, nu är det färdighaft. Nu blir det roligt för alla jävla nötter som har stått och vrålat liksom. Det finns inga bevis på våldfusk i tre år nu. Ja. Genie. Ja. Ja, ja, det finns de som till och med nu de sista dagarna utav det får vara räcka ändå där med att kontinuerligt. De är sant, alltså. Nej. De framhärdar och så in i helvete. Det var till och med att ringa och fråga någon som kände någon annan där. Hur fan menar han allvar här liksom?
Ja, det verkar så alltså. Jag vet inte. Oh, herre, ja. Det är så... Nej, men det är det som de sa innan. Det finns ju inga som är så påstridiga som de ignoranta. Ju mer ignoranta de är. Ja, ju mer påstridiga verkar de vara. Ja. Det, alltså, det korrelerar väldigt ofta väldigt väl, tyvärr. Och liksom just den här svårigheten att anamma, att andra kan förstå en större komplexitet och planera utifrån det i förhållande till den juridiska och rättsliga verklighet som råder. Det där är ett jävla dilemma med alltså folk. Ja, men jag tycker så här. Jaha. Ja, ja, exakt. Ja, men det spelar väl ingen roll liksom. Ja. Nej. Men vi har lagar här, nu har du fått dödsstraffet, men jag tycker inte jag ska ha det. Ja, men det spelar ingen roll vad du tycker. Nej. Du får tycka vad du vill liksom. Ja, det, ja. Du får tycka liksom att bollen är fyrkantig, den är rund ändå. Ja. Du får tycka vad du vill. Ja. Det är helt faktiskt alltså. Och kan du inte redovisa grunden för ditt tyckande, vad du liksom baserar dig på. Ja, det är bättre att man kniper igen faktiskt. Ja, samtidigt som det här då är koordinerat med den geopolitiska utvecklingen på så sätt att de här ledarna för olika länder, vi har nämnt den här bilden vid något enstaka tillfälle och till och med publicerar den då med någon glob och fyra gubbar liksom. Ja, ett svårt minne. Ja, och jag tror faktiskt att det är rätt många människor som börjar känna igen den där. Faktiskt. Det är nog så. Det är nog så, ja. Ja, du... Lavrov, han verkar missnöjd med så att säga den mediala satsningen i väst skulle vi kunna säga. Opinionsbildningen, informationshanteringen skulle vi kunna säga också. Faktiskt. Ja, han verkar inte gilla det. Det är inte bara han, Sakharov, ute i Gunnar. Nej. Jag tror inte Putin i Gunnar. Liksom. Och vad ska man säga liksom? Fan. Jag lyssnar på vad han säger och jag instämmer. Jag har samma uppfattning som honom. Liksom. Ja. Det. Sen har du kommenterat den här artikeln med någonting om Ryssland och ICC och ett mordmysterium. Ja. Det var, egentligen var det väl också så det var, nu kommer jag inte ihåg, jag måste nästan läsa. Men det är vem fan var det? Det var Kwan, ja. Och det är inte... Ja, det är ju några domare det liksom i alla fall. Han åkte ju dit för pedofilibrott. Ja, just det. Ja. Och ja, hon tar ju upp det här. Liksom. Ja. Sakharova. Det där med pedofilin och det där, det har ju blommat upp nu sista dygnen här i Sverige. Det kan man säga. Ja. Det kan man säga. Det är Pride Party imorgon, va? Ingen aning, men det är säkert. Ja, men det tror jag. Ja, det är jag såg på Martins sida nu, han tänkte inte delta i något sånt där. Sådana där fasoner tyckte han. Ja, nej, men det kan man tänka sig. Men det där känns ju lite politiserat, eller vad tycker du? Ja, något. Det känns inte som något annat faktiskt. Det känns mindre sexualiserat än politiserat. Ja, faktiskt. Konstigt nog. Ja. Och som sagt, vulgärt något så ända in i helvete alltså. Det är bara förnamnet, ja. Konstigt alltså. Nej, det är inte så jävla konstigt eftersom folk är helt jävla sopiga. Skallar rent generellt på det gäller och sånt där. Och de accepterar sånt. Och anledningen till att acceptera det är väl helt enkelt intellektuell lättja är ju en bidragande så. Men det är ju mycket flockmentalitet och sådär. De vågar inte sticka ut från båten. Ja, han är den där Michael Raycour i den här Ericsson-report-gänget där. Han tycker på något vis att anser då, eller framhärdar att utredningen av Ericsson inkluderar översyn och kontroll av data som skickas till Nationella center för saknade och exploaterade barn som överses och kontrolleras av the cyber tip line, alltså the cyber tip line is the central clearinghouse where all child där registreras allt sånt här, och det är Ericsson som håller på med det här. Och ja, vad konstigt,
Och då svarar faktiskt general Michael Flynn och säger att man måste verkligen vara seriös med det här systemet. Det är sliter sönder den moraliska processen eller fabriken i Amerika. Och jag tänkte direkt så här, förstår du, när jag såg den där häromdagen. Jag tänkte jag skulle ta den i samband med det här, att det låter ju som att det skulle vara dags för en scenförändring. Och jag undrar, hur var det med de här? Vilken konstig pryl, alltså ensamkommande flyktingbarn. Vad kan det möjligen vara för någonting? Mm. Vad kan det möjligen vara för någonting? Och där stod de och skrek skäggbarn, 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 liksom svenskarna. Ja. Ja, det skulle ju se lite tokigt ut om det bara var 5- och 6-åringar som lyckas ta sig hit. Mm. Mm. Det, man får ha något som distraherar. Ja, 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 ja. Där stod de alltså med, ja, eller här stod vi med en statsminister som varit hövding för adoptionscentrum som pysslar med barnhandel. Ja, kan det verkligen, och Eriksson har koll på allt det här. Kan det verkligen vara en tillfällighet? Ja, det kan det vara. Men det är det inte. Så har jag gjort det klart. Jag håller inte med, alltså. Det kan det inte. Okay. Jag tänker inte argumentera emot det. Och det här gäller ju barn över hela jorden. Det kanske gäller ryska barn också. De är nog inte undantagna. Nej, det är de nog inte. Men... Och då vet jag inte om du räknar in de ukrainska barnen igen. Ja, konstigt. Men de har ju Ryssland stulit av Ukraina för att exploatera och bedriva pedofili på, antar jag. Också. 700 000, det säger ryssarna själva. 700 000 ungar och något. Liksom. Mm. Och jag förmodar med ungar då under varför valde de att sno dem, tror du? De behövlar dem till pedofili. Pedofili, organtransplantationer, arbetskraft. Vet du. Det finns många arbeten. Ja, de får vara små barn. Ja, men det kanske är så. Alltså. Ja, det är klart. Men det vet ju alla att kallögd Putin. Anna, är det något han gillar, så är det barnslaveri och pedofili. Ja, alltså. Ja, precis. Alltså. Ja. Det enda han gillar mer än det är nazister. De gillar han också, ja. Och pedofilnazister, det är liksom... Mm. Ja, då... Men Sveriges kopplingar till nazismen, det var ju sossarnas fel, eller hur? Ja, det är klart det var sossarnas. Så det var ju partipolitiskt, det hade ju... Ja, men de var ju nästan liksom, vad heter det, politiska bröder, socialdemokraterna och nationalsocialisterna. Så nej, det var bara socialdemokrater. Ja, precis. Ja, och de hade ingenting att göra med näringslivet. Utan de hade den totala makten då. Ja. Det kan ha varit så. Men det var ju tur att det var Eriksson som hade koll på, så att säga, registerförhållningen och allt det här. Så man kunde nysta upp allt det här. Mm. Tack och lov. Tack och lov, ja. Mm. För det har ju bara uppkommit just nu. Det är inte gammalt här, eller? Nej, det är här nu den sista kvarten, 20 minuter. Ja, men så kanske, ja. Det tror jag nog. Liksom. Ja, de här övergreppen på barnhemmen som satt i system och allt där, det var, har ingenting med... Nej, det var engångsföreteelse, allihop. Jaha, ryska regeringen har tagit med Norge på listan över ovänliga länder, alltså. Och det verkar som att... De är med i NATO. Va? Ja, de vill ha med i NATO, eller? Ja. Så det är också konstigt. Nej, precis, alltså. Och deras konsulära kontor, representationskontor för statliga organ och statliga institutioner som kan upphöra direkt med närvaron där, alltså. Mm. Ja... Och om vi nu håller oss fast vid det vi just pratade om. Mm. Tror du att de här uppräknade entiteterna kan vara inblandade i sånt? Skulle man faktiskt... Det är värt att tänka. Eller de kanske har några andra på plats för att pyssla med den typen av verksamhet. Jag menar i konkurrens, liksom? Ja, med sig själva.
Jag vet inte vad man ska säga. Men å andra sidan, nu har ryssarna satt upp då Norge på ovänliga listan. Och de är ju med i NATO, så det kan man ju förstå. Men Turkiet är ju också med i NATO. Ja. Jag har hört att Putin ska åka hälsa på. Ja, det har jag också. Frågan är väl egentligen hur mycket Turkiet är med i NATO. Det är en bra fråga. Men till namnet är de ju med. Ja, officiellt så är de fullvärdiga medlemmar. Till skillnad från Sverige. Ja, men vi skulle bygga ubåtar och tala i alla fall. Ja, dessutom. Vi har en vapen, eller vi har en kompatibel vapenkoncern eller försvarsindustri med spetsen. Och det har inte Turkiet. Nej. De har ingen NATO-kompatibel försvarsindustri. Tänk alltså. Ja. Och som av en händelse just i de här tiderna så vägrar USA att lämna Niger då. Och ungefär en bataljon och 1000 personer som oavsett vilken militär junta som kräver vad här, så kommer man att stanna kvar. Nu var det väl så här va, med överbefälhavarskapet i USA. Om jag inte totalt har missuppfattat situationen. Faktiskt. Och den här Posse Comitatus Act alltså. Som skapandet av Space Force. Och den blev införd under den akten först 2021 alltså. Men den hade ju varit igång en stund då liksom. Den där verksamheten. Och kunnat verka på amerikanskt territorium. Och vem vet, de kanske har avlyssnat någonting. Jag vet inte under tiden. Så kan det ju vara alltså. Man ska inte utesluta det som vanligt. Men från 2021 kan de inte hålla på att avlyssna på det sättet i USA. Men fram till 6 januari så är det nog helt säkert att de kunde det i alla fall. Och 6 januari. Det är nog helt säkert. Sen behövdes inte så mycket längre helt enkelt. Sen skulle man kunna säga att jag tror om Carrie Lake sa någonting om det där, var det inte så? Det gjorde hon. Var det någonting med att vi hade allting redan och vi behöver ingen jävla riksrätt mot... Nej, det behöver inte alls åtala Biden, tyckte hon, utan det var bara att desertifiera 2020-valet. För trots allt är det ju så att om man nu har stulit någonting och så blir man ertappad med det här. Då får man fan lämna tillbaka det man har stulit. Det är inte så att man får med sig det in i finkis liksom. Nej, så brukar det. Då ska jag ruva på det där då. Nej, men så brukar det gå till. Ja. Men samtidigt förstår du, så har amerikanska utrikesdepartementet i koordination med försvarsdepartementets representanter förberett sig om att beordra omedelbar evakuering av USAs ambassadpersonal som är kvar i Niger alltså. Men de ska ändå ha de här hårda trupperna alltså kvar. Jag undrar, kan det bli så i fler länder? Jag tänker på lite grann som vi har pratat om. Det är en bra fråga, eller? Jag har ju pratat om det många, många fler gånger än vad jag minns. Om att det nog kanske är så dags nu att göra det här på allvar och kanske ha en internationell enhet som har en övergripande kontrollfunktion. Alltså inte den samma som nu att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. En sån som nosar och spårar efter blommande små ogräs. Ja, du fan, på tal om ogräs. Jag såg på Russia Today en artikel. Vet du varför den här motoffensiven går
går så trögt. Ja, det vet jag faktiskt. Jag vet faktiskt att undervegetationen var så kraftig. Men att det växer ogräs. Nej. Ja, men då är det i alla fall skönt att höra, tycker jag, att det är så. För jag blir lite moloken, skulle jag säga, av det här exemplet med Calcutta och datorerna där. Alltså. Och då behöver man sånt där som piggar lite, för då vet man faktiskt när sådana artiklar kommer. Ja. Då vet man att det går ju så där för djupa sånt. Ja. Det måste vara första gången i världshistorien som ett krig har gått dåligt för ena parten på grund av att det växer för mycket ogräs. Ja. Den nu är det ju verkligen som det är, och nu gäller det att få fler att förstå det här. Och då har ju vi vår pedagogiska metod i våra små samtal så här. Och, som visserligen kan vara, det säger man ju då på Bejerstrands kanal där, att det är ju oerhört kryptiskt och svårt att begripa det här. Men det är ju som sagt en vanesak lite grann, och det handlar ju någonstans att lyfta och hjälpa till att människor lyfter sig själva. Och då vill ju de naturligtvis att man ska använda ett språk då som är så språkvårdat så att det blir verkningslöst i den meningen. Och som sagt, jag är den första att erkänna en bättre pedagogisk formulering för att snabbare må målsättningen. Det är jag liksom... Jag är den första att erkänna det goda i det. Men som sagt, man ska heller inte så att säga underskatta de tankemässigt dynamiska effekterna. Att man lär människor lite grann att det går ju faktiskt att anstränga sig, använda fantasin lite grann och ta sig framåt för egen maskin i det här. Och det är det är nödvändigt. Vi måste. Och som sagt, det här med Carrie Lake då, att ställa den här illegitima ockupanten i Vita huset inför riksrätt, det behövs inte. De har all bevisning som krävs alltså gällande det här bedrägerivalet 2020. Men det finns inga bevis. Nej. Nej, det är ju det liksom. Det är ju det, ja. Ja, vi får se. Ja, det får vi faktiskt, helt säkert alltså. Och Ukrainas armé då har temporärt hållit upp med de amerikanska metoderna av krigföring alltså. Efter sitt miserabla misslyckande, skriver New York Times, och utrustade med state of the art American weapons och så sagt det är ju det, men det spelar ingen roll om du har weapons som state of the art om du inte har folk som kan hantera dem, eller du har slut på ammunition. Då är det ju som det är. Vad ska du göra? Slänga hela pjäsen på ryssarna? Och det här beslutet från Ukrainas sida då att ändra taktiken, och det signalerar ju liksom att det är väl ganska slut för NATO i den meningen där också. Mm-hmm. Ja, NATO är dött. Som sagt, och Saab i anbudskamp vill förse NATO-staten med ubåtar. Klart då, vi. Ja. Men det är NATO-staten, det är något uttryck jag inte har hört. Stat i staterna. Och SVT går ut med att det är en våg av politiskt motstånd mot HBTQ-personer. Ja, det är inte så konstigt eftersom de hela tiden ska fokusera på alla andra saker än det de är anställda för att göra. Det är ju konstigt. Ja, jättekonstigt denna. Jag menar, vad fan? Människor som tar allmänhetstjänarjobb, för det är ju vad det är liksom, va? Det är ju tjäna allmänheten, sådana här statliga, deras första prioritet lär ju inte vara det, när de inte ens vet liksom, deras första prioritet är ju uppenbarligen deras sexualitet. Ja. Och fan, jag har inga kymmer med det, de får springa runt och vara hur jävla korta de vill på det, va? Men är det väldigt bra att springa runt där och bara tänka på liksom ditt kön och sexuella preferenser hela dagarna när du har ett jobb som
i allmänhetens tjänst liksom. Ja, nej, är det skitsvårt att förstå det här? Nej, jag är inte riktigt på det klara med det där, alltså den delen, jag förstår inte. Nej, men du är lite trög, alltså det har märkt många gånger, men så, du tar det här. Ja, vad fint. Ja. och i Storbritannien dras liknande lagar in, alltså de här om HBQT-personers föräldraskap och i USA har HBQT-frågan blivit politisk sprängstoff och konservativa stater har klubbat igenom rekordmånga transrestriktioner. Men Sverige går ju faktiskt i bräschen här som humanitär stormakt. Klart vi gör. Här ska viftas med regnbågsflaggen. Man skulle nästan kunna säga att det här är lite oroande för tillståndet i landet, att inte det slår stopp snabbare. Ja, det håller jag med. Mm. Det håller jag verkligen med om. Ja. Men det är som det är, och det är ju bara att acceptera att det är så. Ja. Då får man ju ta det därifrån. I USA har även frågan om sagoläsning för barn som hålls av dragartister blivit politiskt känslig. Den frågan har vi haft uppe här också. Ja. Konstigt. Det är ju som jag såg ändå, och det är ju lite glädjande. Jag såg det ändå när man ser det flödet bland folk. Börjar faktiskt, inte minst den här genusfrågan och sådana saker. Det är en annan, de bara ställer sig upp och då kommer ju väninnorna, för det är ju oftast damer. Direkt liksom, de får liksom lugna, fina, sakliga, resonerande svar tillbaka också. Och de blir ju bara mer och mer känslostyrda. Du får vara elak mot dem. Man kan tydligt se att högernationalistiska partier inspireras av varandra, säger Emil Hedenborg, genus och statsvetare vid Stockholms universitet. Den institutionen verkar mogen för lite reformation faktiskt. Ja, som en spontan självantändning. Ja, kanske. Jag tror att det handlar om att man doppar fötterna eller tårna i vattnet och testar på att höja gränserna. Sverigedemokraterna benämner sig själva som ett socialkonservativt parti. SVT Nyheter har sökt SD som har valt att inte kommentera frågan. Jag tror det var det dummaste de kunde göra i det här läget. Jag tycker det här tycker jag är lite, han säger ju så här då. Man kan tydligt se att högernationalistiska partier inspireras av varandra. Gäller det bara höger? Gäller inga andra partier? Ja, inspireras av varandra? Är det något fel i det heller? Ja, jag vet inte. Själva saken som sån kan vara fel, men det kan inte vara fel att inspireras av andra, eller? Nej, jättekonstigt alltså. Och EU inför nya sanktioner mot Vitryssland. Ja, vad ska man säga? Mm. Och sen som ingenting, och bara scrollar förbi det liksom. Det är, Man kan väl säga så här att om vi säger, vi leker med tanken hypotetiskt att det skulle visa sig att det amerikanska valet var ett falsarium och den västerländska pressen med allt vad det innebär, alltså mediehusen och så vidare, har understött den här lögnen. Väl medvetna om att de har gjort det alltså, dessutom. Mm. För det blir ovillkorligt nu. Det blir ovillkorligt. Ja. Vad händer då egentligen? Vad blir kvar? Vad ska Anders Lindberg säga för någonting? Ja, det ska bli intressant att se. Jag tror han Swalwell där, va? Sug och svälj Swalwell liksom. Mm. Han hade hållit någon anförande eller någon öppet möte eller vad det var för någonting. Men folk som var där, alltså själva auditoriet, det gick upp i varv och började skrika saker och slänga saker på honom. Blev hotfulla. Ah. Stämningen blev dålig. Mycket dålig. Och man kan väl säga så här att jag tror inte det är en tillfällighet. Jag tror inte att det är det minsta problemet i vad som nu kommer. Tänk på att internet faktiskt minns ganska väl. Det är ju så. Ja, ganska väl. Hyfsat. Så. Och den här istadigheten, alltså, eller hur du väljer, ignoransen eller hur du uttryckte det nyss här för en stund sedan. Jag tror att den kan komma att bli lite besvärande med tiden. När
folk förstår att de har fått den i VA-gången uppkörd med godståg alltså. Jag tror att de kan bli lite hemlösna. Och jag tror att den delen, alltså, och man säger så här, jag tror inte Carl Bildt kommer gå på ICA på Karlaplan längre. Jag såg Magdalena Andersson här, hon har nog postat att hon var tydligen uppe i Norrland och plockade hjortron. Jag är inte helt säker på att hon gjorde det nästa gång. Nej, det gör hon nog inte, det tror inte jag. Faktiskt, hon måste ju komma med en memoarbok och inläst som talbok då också, dessutom direkt. Ja. Som förklarar i detalj varför exakt hon har agerat som hon har gjort. Utifrån vilka värderingar och ställningstagande, vilka prioriteringar hon har gjort och varför. Ja, släpp på en sån så ska jag läsa den, det kan jag lova. Ja, men hur ska de annars? För det är ju precis som vi har sagt alltid. I alla fall jag har sagt att den som uppriktigt söker förlåtelse ska alltid få det. Men då krävs ju den här uppriktigheten också. Och förklaringen ligger ju i det här alltså. Varför man har gjort som man har gjort. Och är det så någon jag uppriktigt söker det så lovar jag att göra mitt bästa för att förlåta. Men jag är fan inte fullkomlig så. Ja. Så vi får väl se. Men ja. Ja. Det är hur som helst. Fortsätt. Eller är viktigt att i fortsättningen sätta press på Vitryssland med anledning av förtrycket i landet och dess öppna stöd för Rysslands aggression mot Ukraina, säger utrikesminister Tobias Billström, som jag vet inte hur han har tänkt sig framtiden egentligen. Jag vet inte om han har tänkt. Nej, det vet inte jag heller alltså. Nej, det han ger inte det intrycket enligt honom. Ja, vad tänkt så mycket, nej. Men frågan är, kan man vara så här dum alltså? Det är en jävligt bra fråga. Ja, det kan man. Men jag är inte helt säker på att är man så jävla dum att man sitter där han sitter just nu. Det är inte. Men man kan vara så jävla dum. Det Nej, för nu har man jag har sett lite på amerikanska medier nu under natten och sådär. Ja, det här med Mike Pence alltså. Ja. Han har ju liksom med god sannolikhet tagit på sig att tappa ära och... Det kan vara så, ja. Jag såg Trump hade uttalat sig om vänster och han skrev ju med att han tyckte lite synd om Mike eftersom Mike inte förstod vilken makt han hade som vicepresident. Men så måste det nog spelas nu. Ja, det här handlar ju om att dra ut på den här teatern så att elefantbitarna, tuggorna inte blir så att folk kvävs alltså. Det måste exponering i honnörsordet. Ja, och det måste vara lagom delar alltså. Ja. Men nu börjar vi alltså komma så långt så det finns ingenting att snacka om huruvida Donald Trump är överbefälhavare eller inte. Om det har förelegat valfusk eller inte. Om Joe Biden har begått svårartad kriminalitet eller inte. Och så vidare, och så vidare, och så vidare i all jävla oändlighet. Och det här finns ju liksom teknisk bevisning. Det finns lagstiftning till styrkande av att det är så här man har agerat. Det har införts längst tidsaxlar på ett sätt som gör att det här är ju inte av tillfälligheter tillkommet eller vad man ska säga. Det finns ingen möjlighet för det längre. Nej. Nu är det alldeles för öppet och sen kan man ju med alla de här ni minns jag sa från början här med valet liksom, de har fuskat på alla sätt de kan och några till. Ja. Och det är ju precis det här har gått ut på. Space Force har mätt och man har liksom sammanställt allt det här. Det är registrerat, dokumenterat. Och jag kan säga så här. Jag kan garantera, och det kunde jag faktiskt redan då, att vi kommer få se fler sätt. Inte bara 2000 mulor och Dominion-maskiner och allt det här andra, de här mera gängser. Vi kommer få se fler sätt alltså. Ja. Som de har använt sig av. Och inte minst kommer vi få se sätt som inbegriper telekominfrastruktur. Det kan vi vara helt säkra på, ja. Det kan vi vara alldeles säkra på. Och vi kommer också få se att det är Huawei som har byggt den och gjort den. Ja, exakt alltså. Exakt det kommer vi få se.
Jim Jordan publicerar bevisen bevisar att Biden-administrationen pressar Facebook för att censurera konservativa. Jag är återigen lite försiktig med det här vänster, höger, konservativ, liberal liksom. Alltså dogmer och ismer. Och jag tror Conny har en poäng innan man säger så här, vi måste prata om förhållanden i sak alltså. Mm. Och kontextuella meningar på de här förhållandena i sak också. Dessutom. Ovanpå allt annat. Och ja, alltså det med man tar då kommunist till exempel. Om ena vingen är kommunism och den andra är kapitalism. Mm. Men då är ju kroppen lik förbannad egennytta. Ja. Det är man. Det är bara så. Ja. Ja, och ja, stackars Facebook. Jag tror att det kan inte vara så här roligt för Mark Zuckerberg direkt. Nej, det kan det inte vara. Om han nu inte har varit med länge, men det är det inte. Skitsamma. Det. Ja, jag vet inte heller det faktiskt. Jag är väldigt osäker och man får väl nästan se det så här. Det verkar ju lite långsökt att tro att man lät någon annan ha kontrollen på det här helt enkelt för lite fair game liksom, eller? Frågan är väl om han har blivit spelad i sin egen nytta eller inte, eller väldigt... Ja, men är inte det lite dyrbart spel? Eller dyrbart spel? Ja, det känns som att det är man, några saker är man nog på det klara med ganska tidigt. Mm. Som till exempel att du kan faktiskt inte ha en supersenil på riktigt president i USA i det här skedet. Nej. Det går inte. Nej, det går inte. Ja. Utan vad du måste ha i det läget är en väldigt bra skådespel. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Och ja, Biden-administrationens maskopi med Facebook beskrevs av Jim Jordan alltså. Och det är liksom rätt vidlyftigt om man vill tetsa för att få stopp på det här, säger man då. Men det är väl kanske inte riktigt om det här handlar om den djupa staten. För det gör det ju. Mm. Och då kan man säga så här. Det är klart att vi måste ju ha det jävligt alltså. Det måste vi ha. Vi måste ju åka ut någon gång och vi måste få lite straff och lite sådana här grejer. Det måste vi få, annars verkar det inte ett dugg trovärdigt. Nej, det verkar inte ett dugg trovärdigt då. Nej. Men ja. Samtidigt, om det var så att någon annan hade styrning på det där, då hade vi ju inte funnits kvar alls. Det är ju så det blir. Mm. Det är ju så det blir. Ja, men hade de haft kontroll så hade inte vi suttit här och pratat. Nej. Det hade vi inte gjort. Det hade vi inte gjort. Det hade de aldrig godkänt. Och jag tror inte Kent Werner hade kommit på den eminenta, briljanta idén att släpa upp mig som offentlig person på tv. Och... Lille Kent, ja. Och läsa fel innan till så alla kan se. Vad har du gjort, Kent? Vad har du gjort? Vill jag ens veta det? Nej, med det sagt så kanske han är kanske görsnäll och liksom, ja, men så måste vi göra det. Det kan hjälpa. Liksom. Det kan vara så. Och det finns ju ett antal människor så där som man, ja, man kommer ganska lätt förstå att de, ja, de gjorde vad de gjorde av en anledning helt enkelt. Mm-hmm. Och med det konstaterat så kan man konstatera också att det är väldigt sällan som folk gör någonting utan anledning. Ja, men däremot kanske de inte alltid helt jävla klara över anledningen själva. Så kan det vara. Mm. En anledning finns alltid till att du gör någonting. Och du är inte klar över den anledningen, så tycker du att du får reda på. Ja. Och det är bra att veta varför man gör så många ting. Det här, vad ska man säga? Undanflykten ifrån att behöva, så att säga, kvantifiera och liksom karaktärisera individer och personer bakom ett problem, så att säga, en bakomliggande struktur och så vidare. Och ja, men så till exempel Investor på jorden då, så där.
Det där är lite konstigt, alltså just det här när det finns andra, det finns mystiska krafter, det finns, ja men hur vet du det att det finns mystiska krafter liksom? Ja exakt, om de nu är mystiska, hur fan vet du att de finns då liksom? Om de är hemliga, men hur vet du att de finns då? Fan, är det skitsvårt? Jag säger inte att det inte är så liksom, men vad jag kommer fram till så är det liksom, det finns en djup stat, Wallenberg tjänar den djupa staten beroende på de företag de kontrollerar. Ja. Och är det nu som så att någon bestämmer över Wallenberg, ja då får Wallenberg tala om det. Mm. Faktiskt. Ja, men de vill väl inte ha skulden, om de ändå har sprungit Rothschild och Rockefellers ärenden. Mm. Ja men varför säger de inte det bara då? Exakt. Eller är de så jävla godhjärtade som tänker att vi offrar oss för en gamla Rocker och Rocky? Ja. Mm, kan det ju vara. De kanske har kommit överens om... Ja, exakt. Mm. Ja. Det är bara en stor show. Det finns ingen motstånd. Det är bara en stor show alltihop. Allihop arbetar tillsammans för förslag. Ja, ja precis alltså. Jaha, eritreanerna i Sverige är lite osams. Så konstigt. Vad gör regimtrogna eritreaner i Sverige? Det kan man fan undra lite grann. Då. Mm. Det kan man göra faktiskt. Ja, den här är konstigt alltså. Tror du det beror på att det har någonting att göra med kolonialväldespolitik? Skulle det kunna vara det? Ja, det skulle kunna vara det. Skulle det kunna vara det? Ja. Och det är samma, jag menar, det är samma somalierna då, det är ju samma område där runt helt enkelt. Och somaliska pirater, det har ju folket hållat. Mm. Varför blir det somaliska pirater plötsligt? Ja men det skulle kunna bero på att västvärlden var där och tömde haven som dessa fiskare levde på. Vad fan ska de göra sen då? Det finns ingen fisk kvar, de får fan bara råna båtar då. Ja. Men liksom det kommer att, ja men det är samma skit som det här med immigranter och sånt liksom och invandrare. Men vad fan, ingen pratar om varför vi har då. Vill du stoppa invandringen? Sluta skapa migrationsrörelsen. Ja. Men det är Jimmy Åkesson. Ja. Varför har ingen i Sverigedemokraterna kommit på den idén? Därför de är och då säger de så här, men vi vill hjälpa dem hemma på plats. Jo, det kan man ju säga. Men vad är det för problem de har då? Tala om det också nu. Vem är det som ställer till de där problemen? Varför blir de här rörelserna? Vilka är de krigande parterna? Har det att göra? Har det kanske med det att göra? Nej, det vet inte jag. Jag skulle kunna spekulera lite löst och gissa. Det skulle jag kunna tro. Ja. Mm. Ja. Men helt säkert kan det aldrig vara. Ja, i spåren av de oroande händelserna uttrycker justitieminister Gunnar Strömmer till sin bestörtning över att invandrare förde sina konflikter till svensk mark. Man tror ju inte liksom att det kan vara så här dumt. Nej, man vill inte gärna tro på det man ser och hör. Men vad man framförallt inte vill tro på är liksom att det här behövs alltså för att folk ska... Man fattar. Och sen förstår man också att det här kommer, men folk fattar inte ändå. Och det blir bara värre. Alltså. I en kommentar till statlig television framhöll nämnde Strömmer det är inte rimligt att Sverige dras in i andra länders inrikeskonflikter på det här sättet. Den du! Med smör på! Vänta här nu alltså. De där konflikterna där är liksom, det finns ingen svensk roll i där, utan de hörde talas om ett land i norr där mjölk och honung flödade och då valde de att åka dit alltså. Mm, det var så. Ja. Nej, se inte så tvivlande ut. Det var så, det är så. Nej, jag tror, säger du det så? Men jag tycker fan det här var lite roligt. Det är ju en modern klass. Ja, om du flyr till Sverige för att undkomma våld eller är det på tillfälligt besök här, får du inte orsaka våld här. Polisens resurser behövs för andra syften än att hålla isär olika grupper ifrån varandra. Jag vet inte vad är det här för, ja, det är ju jättekonstigt alltså.
Om du flyr till Sverige för att undkomma våld eller på tillfälligt besök får du inte orsaka våld här. Nej, så om jag kommer hit för, inte för att undkomma våld eller inte är på tillfället, då får jag orsaka våld eller vad fan är det? Ja, jag vet inte alltså. Det här, jag tycker det är jävla jävla. Jättekonstigt alltså. Men jag tycker nej, det är fan en modern klassiker alltså. Det är inte rimligt att Sverige dras in i andra länders inrikeskonflikter på det här sättet. Säger vår justitieminister. Och vi har Wallenberg och ABB. Och världens äldsta centralbank. Och Eriksson. Ja. Jävlar i min låda. Men alltså. Ja. Det är ju jättekonstigt alltså. Men alltihopa. Var kommer den här texten ifrån? Det är ingen källa ifrån den. Någon nya dagblad eller något? Nej, det vet jag inte. Det, är väl det spelar ingen roll så. Så här, alltså. Ja. Men det är alltså de incidenten och skickat chockvågor genom samhället. Ja, ärligt talat så det där fick jag reda på här nu för innan vi började här och bläddrade igenom lite och såg. Och så, det här är lite intressant också. Festivalen har tidigare stött på demonstrationer från en grupp känd som David Isak-kampanjen. Ja, David Isak där och Carl Bildt. Oh. Lundin Oil, Lundin Mining. Ja. Jag har inte inläst på det där, men det är namnet kommer ihåg. Han måste ha suttit där, om han fortfarande sitter. Ja, han har väl suttit i... Han måste ha suttit över 20 år. Ja, det har han. Ja. Vad jävla liv har det. Mm. Och här står det ju fan sedan 2001. Mm. Ja, jag vet inte. Jag tror det har med kolonialväldets exploatering och härskande genom söndring att göra. Ja, vi kan säga som säger, vad skulle annars ha att göra med i Lund och botten? Det räcker så, tror jag. Ja. Mm. Faktiskt. Och vet du vad? Läkemedelsbolag överför miljoner till läkare. Va? Nej. Jo. Vad är det du säger? Ja. Det låter ju nästan som bisarrt. Varje år för läkemedelsindustrin över cirka blyga, alltså 100 miljoner kronor till sjukvårdspersonal för så kallade konsultationer. Det visar sig att de är konsulter. Ja, men eller hur? Ja. Ja. Vad är exakt. Ja, det visar siffror som TT tagit del av från branschorganisationerna och forskande läkemedelsföretagen. Jaha. Branschorganisationen, de forskande läkemedelsföretagen. Ja, vilken jävla fred alltså. Ja. Nu ska vi köra skit i de där två lustigkurrarna liksom. Nu ska de bara få mongonyheter. Ja, får vi se hur länge de står ut. Hur som helst, Conny. Fenomenet är inte ovanligt. Oj. Och styrs av en europeisk uppförandekod. Dock har det lyfts kritik mot betalningarna som i vissa fall kan vara olagliga till och med. Alltså. Säger Patrik Bremdahl, docent i konstitutionell rätt vid Uppsala universiteten, där Hedlings. Han låter som han är avundsjuk för att inte han får vara med och dela på kakan. Ja, det kan man säga. Ja, om en läkare tar emot pengar från ett visst läkemedelsbolag och man utifrån kan misstänka att läkaren kommer att favorisera bolaget, har läkaren brutit mot grundlagens regler om saklighet och opartiskhet, skulle väl aldrig falla dem in och göra så? Nej, det är klart det stämmer ju. Det är som står, men det skulle aldrig falla dem in och göra. Kom igen, de har vita rockar och har läst massa lång tid på sådana här lärare. Ja, men om han kommer ju bara säga nej, jag favoriserar inte alls om jag emotser den oberoende utredning som det här forskande läkemedelsföretagsgänget LIF då kommer hålla med. Ja, men så är ni väl, ja. Ja, det fattar väl. Ja. Ja. Jag ser inte problemen. Nej, det är inte jag heller alltså. Jag tycker det verkar konstigt bara. Ja. Nej, det är bara passera. Ja. Inget att se här. Och nu kommer vi nöta lite på det här med situationen, för det har vi sagt vid ett eller annat tillfälle att den här stora vågen, den kommer ju komma när det här effektueras i USA alltså. Då kommer liksom den att börja bygga upp sig för att bryta in över oss ordentligt. Och då ska vi helst åtminstone ha knyta fast sydvästen under hakan, va? Det tror jag är rätt. Ja, det är en bra idé. Det tror jag vi måste göra då faktiskt. Mm. Och
vad gjorde egentligen Space Force då under valet 2020, alltså innan man hamnade under den här Posse-Comitatus Act då, som började gälla då 2021. Vad pysslade man med egentligen? Vad pysslade man med? Och den där inrättades ju alltså av Donald Trump, men den hade ju varit på gång länge. Mm. Mm. Men vem var det som var la sista handen med den där då? Exakt. Den var väl förberedd, men det var någon som kom och la sista handen. Det var Admiral Rogers. Han som skickade ut Snowden, ja. Mm. Men det kanske var en tillfällighet. Och han och sin sida hamnade i Ryssland och fick ryskt medborgarskap. Mm. Konstigt. Eller inte. Ja. Nej, ja, det är ju konstigt när man inte förstår hur det hänger ihop. Men förstår man hur det hänger ihop så är det inte så konstigt. Nej, det kan man inte. Men allting bottnar ju till slut i det som vi har konstaterat också. Men en gång, om det nu är som vi säger, det finns en djupstat och alla börjar tjäna. Och så, hur ska du motverka det? Och så, som du säger, och en sak är säker, du gör det inte som ensamt land i alla fall. Nej. Det är helt jävla säkert. Ja. Så är det. Ja. Och Donald Trump säger att han behöver ytterligare ett sånt där åtal, alltså en riksrättsförfarande. Han samlar på något. Han behöver ett till. Alltså, vad beror på att han säger det? Jo, det beror på att han måste få rätten att försvara sig ur ytterligare ett perspektiv. Det vill säga införa bevisning för att någon annan har gjort det han blir anklagad för. Och då behöver han ett åtal till. Och jag har ju ett sånt där riktigt jävla mongotroll. Jag har sagt det många gånger så här, men jag och Martin och Cornelia delat på ett sånt alltså. Och man kan säga så här, han är rätt långt ifrån de här typen av resonemang. Okay. Och, ja visst alltså. Mm. Det är helt otroligt. Och, ja, det är det faktiskt. Det här handlar alltså om att visa, exponera, skapa optik för hur korrupt det västerländska systemet är inom ramen för den djupa staten. Alltså. Uppenbarligen behövs ju det då eftersom det finns sån material som inte... Ja, men sådär. Och man kan ju säga så här också vidare att om man nu tar och kör det amerikanska valet 2024... under militär kontroll alltså. Och så kör man inte det här elektroniskt överhuvudtaget, utan det är liksom legitimation och det är röstning på plats och det finns reservlistor, det finns reservröster och så vidare. Så, så det kan inte bli något problem helt enkelt. Det finns röstsedlar. Ja. Mm. Då blir det lite tokigt det här alltså. Då är det ju optik så det räcker att bli över för hela världen, kan jag tycka. Ja, men och samtidigt kan man ju koppla över det till... Det är ju lite naivt att tro att vi ska liksom kunna ha... för det första nå ett politiskt engagemang genom att folk ska så att säga, sitta hemma då, och inte ens behöva gå ut och göra det där. Och det naturligtvis räcker ju inte långt i alla fall, även om man går ut sådär. Så att, men och tro då liksom att man ska lita på... i det här läget, alltså fine, jag tror säkert att det här med knapptryckningen skulle kunna vara någonting i den meningen att har man alltså säga, ett politiskt körkort och har alltså tillräckliga politiska färdigheter för att åtminstone kunna fatta sakligt grundade beslut och man kan så att säga garantera integriteten i valprocessen eller valintegriteten, då finns det väl ingen anledning, då är ju teknologin att föredra såklart. Ungefär som att man är ju inte mot pengar bara för man tycker att det här systemet är skit liksom. No, nej, absolut. Jag tycker pengar i sig är en genial uppfinning. Ja, men om vi nu ska ha något utbyte för varor och tjänster. Det är ju klart att ett val i de sammanhangen, det handlar ju ändå bara om informationshantering. Det är ju vad det är alltså. En viss given information ska överföras till någon annan som ska registrera den här informationen, det är ju så. Men det är just det att det ska också finnas en tillräcklig integritet i den processen. Och tro att den
infinner sig av sig själv, det kan man väl säga är lite tveksamt. Ja, det är hyfsat tveksamt faktiskt. Ja. Det krävs en medveten ansträngning för det. Så. Ja, sådär alltså. Och hela världen ser ju vad som sker då i USA utom svenska medier just nu då. Vilket kanske är signifikativt nog då. Och, ja, och igen så säger det svenska folket vad det verkar. Jag var i Karlsson och sagt vad jag frågar. Folk liksom annars vet vad som händer i USA. Hur går det med Trump? Är han åt det? Hur går det med Biden? Är han korrekt? Ja. De vet inte. De har ingen aning. Nej. Ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt alltså. Jo, det slutar med att jag såg ingenting. Ja. Ja. Och jag såg ett klipp med Donald Trump junior där. Och han fick frågan vem är det som är Q? Mm. Ja, det vet jag inte, sa han där. Och så, ja, det kan jag inte svara på. Och sen kom det någonting om Donald Trump. Då fick han upp i flödet så han körde live då. Mm-hmm. Ja, det här kan jag inte svara på. Då blir det nog problem. Alltså. Sen så tar du hus i och så garvar han liksom. Han himlade med ögonen och sa, jag vet inte. Ja, men ungefär så. Alltså. Ingen aning. Mm. Ja. Ja. Och Donald Trump tänker rensa där, och rensar man där så kommer man börja rensa på andra platser också. Det har man redan börjat med i Kina och Ryssland och så vidare. Alltså. Ja, fan, jag såg något i Kina. Det var CIA som plockade bort några generalen. Ja, precis. Alltså. Ja. Indisk källa från det var indiska. Faktiskt. Och ja. Och Mike Pence spelar teater alltså. Det är faktiskt rätt så säkert vid det här laget. Och ja, det här med Mike Pence och hans roll i det här alltså. Och man tog ju bort, så sagt, Mike Pence hade ju makten att lägga sin röst för det republikanska partiet. Jag förstår. Ja. Ja, jag förstår. Men han valde ju att avstå. Då tog man bort den där möjligheten. Ja, så sen ändå. Ja, så nu kan inte liksom... Nu kan inte vicepresidenten göra så. Nej. Ja. Precis alltså. Ja. Det där är ju lite... Ja. Lite optiskt. Jag undrar om någon har planerat det där. Man kan inte vara, man ska nog inte utesluta det. Ja. Mm. Och det här med valmaskiner till att alla måste rösta med vanlig röstsedel plus giltigt ID-kort i vallokalerna. Och med militär överinseende där. Det är konstigt alltså. Ja. Gör konstigt. Ja. Jättespeciellt alltså. Och den här Devon Archer, han är ju på det klara med vad det här är för någonting. Ja. Och det ser inte så bra ut för Joe Biden. Nej, men det ser bättre ut för Archer faktiskt. För jag läste så han fått fullständig amnesti tydligen från... Ja. Ja, vad är konstigt här då? Ja, oerhört märkligt. Ja. Ja. Och fan, alltså man alltså, det är också en sak man vet ju att han kanske var placerad där just för detta. Det skulle man ju kunna säga, för nu säger han ju alltså att själva syftet med att placera in Hunter Biden i Burismas styrelse var att han kunde öppna dörrar globalt. Mm. Burisma hade inte klarat sig om inte Joe Biden hade deltagit. Joe Biden deltog i flera middagar som Hunter hade med utländska affärspartner. Mm. Mm. Och han var även i kontakt med Hunter Bidens affärspartners via telefon minst ett 20-tal gånger. Ja. Sen har vi den där filmen när han sitter på en jävla scen och skryter om och han fick åklagaren sparka. Jag kommer ihåg och såg den första gången. Man bara fan, det här kan ju inte gå klart. Nej. Och man blev förvånad över att det gick klart för stunden då, men det var precis. Nu är det färdigt. Va? Nu är det fattigt helt enkelt alltså. Mm. Mm-hmm. Det kan man säga. Ja. Och
det här med våra mediers roll i det här, alltså. Hur fan står de ut med det där? Ja, hur fan står de ut med sig själva? Ja, ja. Alltså, det är inte svinkul att vara prostituerad nu. Och ju längre du har varit det, så sämre är det troligtvis. Mm. Det var tråkigt då. Ja. Konstigt alltså. TV-sändningarna är nere, ligger nere i Niger. Eller två i alla fall, tror jag. Undrar vem som har styrt dem där. Bra fråga. Ja, mycket bra fråga faktiskt. Ja. Men de har nog ett oberoende sån här tv-system som... Ja, men det tror jag faktiskt nu när du säger det. Det tror jag så. Ja, varje land i hela Afrika. Ja. Faktiskt alltså. Ja, det där är ju lite så tråkigt alltså. Mm. Ja, det är det. Ja... det var en domare i Pennsylvania där som fastslog att den tidigare presidenten Trump inte kan stämmas av en valtjänsteman på grund av uttalanden som han gjort som misstänkliggör valfusk eller valresultatet 2020 under sitt presidentskap på grund av det skydd som presidentens immunitet ger. Och det verkar ju precis som att någon domare nu eller sådär, eller åklagare kanske. Ja. Konstigt alltså. Det där är ju verkligt alltså. Mm. Jag vet inte. Det verkar liksom bli ganska så hopklumpat. Ganska homogent. Konvergerar är väl ett ord som kommer upp. Ja, det är det. Mm. Och det kommer att konvergera mer. Och kriget är över och Ryssland har vunnit, säger Douglas MacGregor. Har ju också inte mot dem. Nej. Och Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter och Dagens Industri, de skriver kilometervis om passivis analys av den där beslagtagna eller det där beslagtagna stridsfordon 90 då. Mm. Okej. Okay. Ja, man undrar ju lite alltså. Men det, man kan väl säga så här, det är ju i alla fall ett tydligt tecken på att man håller på att dra ut på det här. Av en anledning. Man måste köpa tid alltså. Ja, jag är ju helt övertygad om att Ryssland kan avsluta det här jävla kriget precis när de vill. Ja. Jag skulle säga att det redan är avslutat. Jag vet inte. Jag vill nog påstå att vi har liksom inte ens någon aning om vad som har hänt. Nej. Så är det definitivt. Med hur mycket att det har smält saker, att folk har dött, ja absolut så, men vilken. Jag hade ju den där stjärnan då som jag var tvungen att höra av mig till en annan bekant för att fråga om det verkligen kan det vara så här illa va nu. En annan alltså. Och han skickade en film där på när man Archer-pjäserna sköt va, sen de soldaterna sen. Ja, de tog det lite lugnt där och gick och tog en fika och såna här grejer. Och jag bara, men jag frågade, vet du vad ABEC är för någonting liksom? Nej, ja, men det betyder artilleribekämpning, skrev jag där. Nu måste du googla och tänka efter det här alltså. Mm. Ja, det är inte lätt att veta alla de här militära förkortningarna fick jag tillbaka. Så. Nej, det är fine, men då får man ju lära sig dem. Det är bara att googla dem. Ja. Och men då gick de dog en fika där verkligen då när de hade skjutit. Jag vet inte fan om jag tror på. Alltså som jag har förstått alltså, när man skjuter sånt så flyttar man så skitfort. Så fort man kan, så fort man kan. Det är garanterat så fort man kan. Alltid så fort man kan. Så har jag förstått det. Det finns bara en hastighet då alltså. Mm. Ja. För det är alltså så fort du skjuter iväg någonting från den här pjäsen du har tillgång till så vet fienden vad den är. Ja. Det är så, ja. Ja. Så då går man inte och fika faktiskt, det gör man fan inte. Nej. Ja, det är det riktigt jävligt då alltså. Så är det ju så att fienden har liksom alltså, som teknologiska muskler i de här sammanhanget. Så inte nog med att det man själv har skjutit plockar han ner då på den resan fram. Han har dessutom mycket högre prestanda på sina prylar. Mm. Så även om man så att säga ligger på förkant i tiden, så är det liksom inte säkert att den egna granaten ramlar ner där borta innan det han skickar tillbaka
landar i skallen på en själv liksom. Det är liksom på den nivån det här är. Ja, det är som nu. Ja. Det är väl en stor anledning till att det går klart såna här jävla tjoren och grejer så här. Folk kan för lite om saker och ting. Men det är en del ju allt. Ja. Eller naturresursflöde, ekonomiska system. Men kan för lite, eftersom de kan för lite så går det klart för dem som håller på. Ja. Ja, det är lite speciellt. Men många börjar ju förstå det här med motbevisningen nu, att då kan man ju föra in så att säga information och argument i rättsprocessen som blir rättsligt hållbara då. Till och med trollen borde börja förstå det här nu. Ja. För det är ju faktiskt så här, det är ju samma modus operandi hela tiden. Nu säger ju Donald Trump till och med öppet, han behöver bara ett åtal till nu. Nu är det bara ett åtal kvar som ska väckas mot honom. Så då har nej. Det får vi vänta på. Så döm inte djupast åt det. Nej, precis. Och nu vacklar förtroendet för Börje Ekholm alltså. Han börjar nu bli tämligen mjuk i höftböjarna efter att ha stått i brygga i hur många år det nu är. Sen 2019, det fjärde året han står i brygga då. Visst vet du. Mm. Aktieägarna börjar tvivla på hans rörlighet nu, hans flyttförmåga. Ja, precis alltså. Ja, men så är det ju. Så är det. Ja, visst alltså. Och min enda frågan är egentligen liksom till de här aktieägarna. Vad fan var det som gjorde att det tog så långt för att fatta? Ja, jag vet det fan alltså. Ja. Det vet precis vad det är som gör att de tar så jävla lång tid för. Det är den där jävla girigheten i egennyttan som gör att de inte fattar. Joe Rogan gick ut med det här med valfusket då. Och lite bred front med det nu tycker jag. Ja, faktiskt alltså. Det kommer på bred front nu. Det kommer här, det kommer där, det kommer där. Det kanske är dags för det nu när det bara är ett case kvar som ska in. För att man ska kunna föra in bevisning i rättsprocesserna som man kan använda som underlag för att fälla alla de här lökarna som man har ertappat med att begå omoraliska och brottsliga handlingar i samband med de här processerna. Alltså. Det är dags att hantera det geofensade. Precis alltså. Och just då vid det tillfället. Precis då. Då försvinner datorerna på socialkontoret i Sundsvall. Ja då. Det är ju det här med korstabulering och parallella skeenden och sånt. Det är bra. Ja, de gör ju det. Ja. Just nu. De försvann just nu. Och man kan väl säga att det är ju inget svårt att hitta åtminstone en gemensam nämnare för vad ska man säga, bygden längs Ljungan och det amerikanska valet. Ja. Och så vidare. Jag tror det är ganska lätt alltså. Inte går svårt, nej. Nej. Det är absolut inte. Och mycket märkligt alltså hur. Och dessutom till och med en sån som Michael Flynn vet om det här med trafficking och. Eriksson. Undrar om man känner till begreppet ensamkommande flyktingbarn. Ja, det tror jag nog han gjort faktiskt. Jag tror det. Faktiskt. Man kan ju se att uttrycket skäggbarn där är ju i alla fall, det ger ju inte intryck av att det handlar om mer utvecklad pedofili om de är skäggiga. Menar. Nej. Men så det, då kanske man tar lite bett av det också. Eller vänder bort lite från vad de egentligen håller på med. För att de inte skulle ha kört ungar som sedermera utsätts för övergrepp i de transporterna i de sammanhangen. Det tror jag vi kan bortse ifrån. Det tror jag med, sådär. Faktiskt. Ja, Xi Jinping han sparkat ett antal generaler. Faktiskt. Det var ju ändå. Ja. Det får ta den tid det tar helt enkelt. Och
Ja. Men sen har vi också, ja, men nu börjar det fan hända saker på i mainstream media också, liksom han den här amerikanske shamanen. Ja, han får ut dem överallt alltså. Ja, visst, han är på vända och han liksom bara vräker på. Ja. Det är liksom, och de här stackars TV-hallorna, de här sitter där och kippar efter luft liksom. De försöker få stopp på honom. Mm. Ja. Ja. Och vi pridear på här nu, va? Och nu är det är väl det här Pride-helgen nu, va? Ja, du sa det. Jag vet inte. Men ja, jag tror det. Att det är så. Jag är inte så där jätte... Ja. Ja, jag har annat. Det är så det här. Sen ska jag gå och jag ska tatuera. Sen. Ja. Ja. Den här den övergivna amerikanska taktiken där, alltså. Det, och vi oroar sig för att det här spelat Putin i händerna, säger New York Times, som sagt. Och det är ju inte det enda som kommer spela Vladimir Putin i händerna. Jag tror att det här med Donald Trump och valfusk, om jag ska vara ärlig, så tror jag det är någonting som spelar Xi Jinping. Jag tror att Xi Jinping och Vladimir Putin upplever att det kommer spela deras länder något så in i helvete i händerna, alltså. Mm. Det tror jag. Mm. Och dessutom kommer den amerikanska befolkningen att tycka att det spelar dem i händerna också. Det spelar liksom alla i händerna. Det verkar vara win-win. Det verkar vara några få. Några räknat ett fåtal svenskar. Som inte kommer tycka. De, ja, precis. Jag tror att där kanske sorgen inte är så. Jag såg idag i Dagens Industri faktiskt. Och lite grann är det så här. Jag tycker så mycket om Conny. Varför vi förstår varandra så väl utan att säga någonting. Så där. Vi är nästan lite telepatiska mellan varandra. Det är trevligt som fan. Alltså. Mycket empati. Ja, och då behöver man faktiskt inte hålla på och tramsa allt för mycket i utmarkerna, tycker jag. Vi behöver inte hålla på liksom och förklara det här med valutans roll och vi måste knalla framåt hela tiden och då, kan, och då vet jag, alltså jag förstår effekterna av det när vi väljer att göra så och höjer nivån hela tiden så där. Då är det klart att då upplever ju folk att nu uttrycker du så här kryptiskt konstigt igen. Mm. Ja, det är ju både ja och nej alltså, men ja, visst, är att vi måste gå framåt, vi har liksom inget val, vi kan inte stå på samma plats, för det enda som är konstant det är förändringen i omvärlden. Och om inte vi anpassar oss till det och själva väljer att traska med i det här, ja, då blir vi fan på efterkälken alltså. Och tro mig när jag säger, det kommer alltid att finnas människor som är intresserade av att exploatera andra människor. Snällare har inte människan hunnit bli igen alltså. Så är det. Det är helt säkert. Både medvetet och omedvetet. Ja, alltså, men så alltså. Men sen gäller det med alla som tycker det, att hon är så kryptisk och här och så, men ta då och prata. Det finns massa människor som tyckte så för ett tag sedan. De tycker inte så längre. Varför gör de inte det? Det är därför de gjorde ansträngningen och satte sig in i det. Ja. Och så mycket kan man säkert säga utan att förhäva. Så att av alla de människor som faktiskt har upplever att de har fått en positiv utveckling som av en konsekvens av att de har hängt med på den här resan med oss då. Mm. Så jag är inte så jävla säker på att det är så många som ångrar sig. Nej. Det är ju som, vi kom fram till för många, många år sedan. Så här, liksom att du har förstört otroligt många liv och vi är allmänt tacksamma för det. Ja, men så är det ju. Liksom, ja, det var ju standard förr alltså. Ja, men det är fortfarande så. Var det, ja. Det är ingen snack om saken att den informationen som du förde till mig, den förstör mitt liv totalt så. Och jag är inte ledsen på det. Mm. Ingenting blev sämre, mer än lite initialt sådär bara. Ja. Liksom, ja, det är ju en hel del som har hänt under de senaste åren eller det senaste decenniet så här. Och ja. Faktiskt så... Nu kommer vi till en underbar tid helt enkelt. Mm. En fantastisk tid.
kommer vi till. Ja, nu kommer vi till den intressanta delen av det liksom. Ja. Och vi får ju göra lite grann som man har gjort i USA. Alltså det har ju varit lite ja, brytigt sådär. Det är väl ingen egentligen så där, av de mer engagerade i de här frågorna som egentligen tror att det politiska etablissemanget har så mycket att tillföra. Det tror jag inte ens. Nej. Det är helt, alla som lyssnar på det här och är med på tåget, de är nog för det fulla klara med det. Nej, det är lite tunt helt enkelt. Mm. Faktiskt alltså. Och man kan väl säga så här, det finns massa såna här subtila grejer ändå som är värda att ta upp istället för att tala om att den här gamla vdn på SAS då sitter och snackar skit om Wallenberg rakt ut nu i Dagens Industri. Det hade ju inte hänt på ja, förr i tiden. Det har inte hänt innan helt enkelt. Nej, när PM Nilsson då stalade om stillsam patriotism. Den stillsamma patriotismen. Ja, nu finns det ålefisken. Ja, precis. Ja. Men det där tycker inte jag är så viktigt att hålla på med längre. Det är nu liksom färdigsnackat om vad de står och vad som har hänt och så vidare. Men det finns en handfull nya superpolisbilar i Halland faktiskt. Med mjukvaran som ska vara den mest avancerade för polisbilar i Europa. Och den fungerar inte än av någon anledning. Men jag är säker på att med lite förvaltningsassistans så för det kan svenska statsmakten så tror jag det kommer lösa sig faktiskt. Vem vet? Vad kan det vara för fantastiska maskiner och apparater som finns och tillgår? Kan någon ha tänkt på det, tror ni? Jag vet inte. Men... De här, jag är säker på att de här militärpolisbilarna har någonting med frågan att göra faktiskt. Sådär. Men det kan ju vara fel alltså. Vem vet, de kanske är kompatibla med zumbaltjogare. Vem vet, kanske det. Ja. Och USA, Storbritannien och Frankrike måste kompensera afrikanska länder för de skador som orsakats under kolonialismens period. Denna fråga bör övervägas av FN. Och ja, vad konstigt alltså. Det är ju märkligt alltså. Statsdumans talman. Vår låda. Det är stor, alltså välståndet i de här europeiska länderna då, det är stort baserat på rån och förtryck av Afrikas befolkning. Ja, under kolonialismens period. Bara Afrika, men visst absolut Afrika. Under kolonialismens period transporterades cirka 15 miljoner människor till USA som blev slavar. Vilket blödde fastlandet, skriver ställföreträdaren där alltså. Ja, vet inte. Men sen, då ska man ha när det gäller slavarna så alltså, de har ju sin egen historia att göra upp med också, för det var inte så att slavarna kom dit och gick på räder, gjorde de väl också i och för sig, men de hade ju de folk där som de samarbetade med, som samlade människor som de samarbetade tillsammans. Ja. Det är inte så där jävla svart och vitt, ja, men det är ju samma, de är människor de är också, det finns egennyttiga jävla apor där med liksom. Ja, det fanns väl två svenskar tidigt där, va? Ja, det gjorde det också, konstigt nog. Ja, jag vet inte. Det är ju speciellt alltså. Hyfsat alltså. Ja, udda. Måste man ju säga. Och sen har den här, ja, som sagt, det kommer på bred front. Det är ju inte bara valfusket, det är ju det här 6 januari också då, startningen. Ja, nu har ju den läckt då. Den ja, just sekvensen. Just det. Mm. Den sekvensen där med polischefen där på Capitols polischef då. Mm. Med Tucker Carlson. Aha. Och ja, Fox News, de sände ju inte den sekvensen, men nu har den läckt ut. Alldeles just otur, alltså. Nu läckte den ut också liksom. När det var som mest dåligt för den djupa staten. Ja, konstigt alltså. Mm. Ja, jag undrar hur och det han säger, det är ju vad han säger. Ja. Ja, det är som det är, och man bör alltså tänka ur ett lite vidare perspektiv nu än vad man kanske är van vid. Och han säger ju här då, jag nekas nationalgardet medan vi är under attack i 71 minuter. Så vitt jag vet så föreslog Trump för Pelosi att nationalgardet skulle, och Pelosi sa nej. Ja. Och Trump åtalas alltså, måste försvara sig genom bevisning av valfusk, samtidigt som det är
är han själv som i september 2020 har infört reglementet för SISA gällande cybervalfusk i förhållande till reguljär militärt ansvar mot konstitutionen. Man lät alltså valfusket ske för att kunna städa ur det här ordentligt alltså. Mm. Och han är med andra ord ovillkorligen ÖB och driver ett folkbildningsprojekt i det, och Trump måste nu införa bevisning och om valfusk eftersom man står under åtal för att vilselätta om detta för att tillskansa sig makten då. Och det är en del. Och en annan del är då att han, det var även han själv då som införde bestämmelsen om cyberangrepp till grund för militär inrikesintervention i september 20 där före valet alltså. Som man alltså lät valet Biden vinna då på pappret, och gjorde man ju inte, men alltså för att kunna spela upp allt det här så att människor ser det, och till och med svenskar ska förstå det här. Så om Trump till exempel av en händelse bevisar i sitt mål att det var cybervalfusk nu då, då har han ju liksom slagit militären på fingrarna med en linjal, skulle man kunna säga. Då finns det inget, då är det militärt allting sen. Då kliver de in rakt av alltså. För det där är ett angrepp mot USA i USA. Så då är det tvärstopp. Ja, mer angrepp än så, det vet jag inte liksom. Och när den här Erik Bergin då, eller vad fan han heter, ja, som sagt, i Svenska Dagbladet för mig, om jag scrollar ner där, ja, Svenska Dagbladet var det. Då, när han är tvungen att skriva som han gör, va, och avslutar sin artikel: förlorar staten nu är trumpismen odödlig. Då kan man säga att det är en lite annorlunda formulering än vad det har stått. Då är det liksom, man kan också säga så här att förlorar den djupa staten nu, då är den död. Ja. Och den kommer att förlora. Ja. Det är liksom ingenting att diskutera om. Och det är ju det han skriver också i det här. Nu vet Erik Bergin det här. Det dummare är han inte. Alltså, det här har han inte skrivit på 5 minuter. Nej. Det är som jag sa innan, det är nog inte så där görskoj att vara prostituerad just nu. Nej. I det här landet. Ja. Sen vet ju inte jag hur länge han har varit det, och så är det mitt namn för mig som hon. Nej, men nu får vi nog anse att det är klart att det blir tydligare, men det är ju mer det att människor enklare gör de här stegen i tanken. Nu vet de att den här CISAF existerar, de vet att den här Posse Comitatus Act existerar, de vet att Space Force existerar. Vilka ordrar har skrivit, eller exekutiva ordrar alltså, har skrivits vid vilka tillfällen? Varför gjorde man så här? Varför har man lagt det just som man har gjort? Hade man en tanke med det? Ja, det kan man säga att man nog hade. Ja, man hade nog det. Ja, faktiskt. Och det här är liksom det är många som kommer att se rätt speciella ut. Stora flertal. Nej. Faktiskt, ja. Och jag vet inte om, som sagt, hur mycket vi ska gå ner i det här med CIA igen. Och det här med CIAs roll som mentor till västerländsk journalistik och så vidare. Så jag tror vi har gjort det här rätt mycket. Ja, alltså jag tycker inte det är något vi behöver sitta och bubbla om för den som är intresserad. Det är bara att googla lite grann. Ja, och det ser ju mer så här att jag tror liksom att det är dags att blicka framåt nu. Mm. Nu räcker det så att säga med tillräckligt digen bak omliggande historia för att kunna extrapolera in i framtiden genom den punkt där vi nu befinner oss. Mm. Jag tror vi är ungefär där.
Nu, ja, och sen, börjar det liksom. Ja, och sen lär det väl bli också så att det som sker nu kommer ju också öppna dörrar bakåt liksom. Och det blir ju liksom som att, ja, det som händer bevisar ju det som har hänt. Och sen, det här är en annan grej som är liksom, det ska alltid komma någon som har någon idé, men som struntar i en massa omkringliggande ingångsvärden så att säga, som påverkar det här, eller parametrar då. Och, det finns alltid folk som vill ställa ett tre. Ja, men ja. Så alltså, då framför någon här då att när jag säger det här om jag sa nu med CIA till exempel, och så att CIA ägs troligen av BlackRock och Vanguard. Ja, det må väl vara så fan om det spelar någon roll eller. Ja, men så hur jag spelar in någon roll eller? Man kan också säga så här i samma andetag. Det verkar precis som BlackRock och Vanguard har investerat i kinesiska aktier mot gällande bestämmelser. Gällande lagstiftning. Ja. Det känns som att det går att expropriera det där. Och är det så, så behöver man ju inte expropriera CIA. Och är det så att CIA inte förstår att veta hut, så finns det reguljär militär verksamhet för att den typen av optimism ska stillas. Mm. Och jag misstänker att CIA är en organisation som det kommer inte med någonting. Nej. Det finns ju inte på en karta liksom. Nej. FBI däremot, ja, fan, hur han ändå vrider på det liksom, en polisstyrka behövs. Ja. Men CIA behövs inte. Nej, faktiskt. Bara stoppen som behövs. Annars hade du väl en grej här som kom igår kväll också, Sundsvallstidningen. Det är den här, det är lite bråk om skogsavverkning i Ånge. Ja, just det. Det där är väl, jag vet inte om vi... Ja, jag vet inte. Ja, det är ju naturligtvis så. Men vi kan säga så här, det verkar precis som att SCA, som är en stor firma i det här landet, alltså. Ja. Med huge, liksom. Så där, alltså, ja. Och de äger rätt mycket skog i andra länder, som i Ukraina till exempel. Till exempel gör man faktiskt det. Ja, tack alltså. Ja. Undrar om Ukraina äger någon skog här? Det gör de inte. Det är aldrig på det sättet. Nej. Liksom. Det är jävla konstigt. Och det där finns ju massa saker att säga om. Men nu har man i alla fall de här avverkningarna man gör. Det, de är ju som sagt, ska ske under då ordnade former då, med hänsyn taget till en långsiktigt hållbar utveckling för miljön och habitaten då. Ja, och nu, och det där är lite märkligt, så förstår du, för då visar det sig att de har köpt in nya datorer, nytt datasystem, de här människorna som äter i skogen. Det har SCA gjort alltså. Ja. Men vet du vad, alltså de här datasystemen verkar ha en massa brister. Och de här bristerna är så stora så det går inte att göra några avverkningar. Det är ju en rejäl brist faktiskt. Ja. När hela kitet går ut på att göra avverkningar. Men det finns ju misstänksamt folk även i skogsvängen alltså. Och inte bara de som håller på och kör stora maskiner inne på stora fabriker. Liksom. Det finns andra också ute i skogen som är misstänksamma. Så här. Och de undrar, för de har ju haft flera sådana uppsättningar. Då. De har ju haft det i 100 år de här. Men nu det är det här allra senaste systemet som är extra flashigt och dyrt och bra. Och så där, va? Men det är bara det att det är extra dåligt och inte fungerar alls. Mm. Ja, och de är inte vana riktigt vid det, för de här människorna på SCA som håller på med den här typen av hanteringar och den här typen av belopp som cirkulerar där. Mm. De köper ju inte det där på Martin Olsson alltså. Eller på Elgiganten. Ja, Biltema. Nej, det var inte det heller. Nej. Okay. Nej. Det är det där som är lite speciellt alltså. Mm. Ja, märkligt alltså. Ja, du. Mm. Vi får läsa se. Ja, men skogsindustrin, ja, men all industri överlag, inte minst i Sverige. Alltså industrin är inom ett ekonomiskt system som det här. Det kan inte bli bra nu. Nej. Vad är det så? Ja.
Ja, och som sagt, Donald Trump införde direktiv för CISA då i september 20, alldeles innan valet. Mm. Ja. Vad innebär de här direktiven egentligen? Vad innebär de fortfarande? Varför ändrade inte Joe Biden på det här för? Ja, bra fråga. Det är konstigt alltså. Man kan säga att de direktiven innebär att den djupa staten är rökt. Ja. Och det innebär ovillkorligen att Donald Trump, han är överbefälhavare och USA har ingen president alltså. Mm. Konstigt. De har alltså. President, jag har för mig det sagt det. Ja, och det innebär väl att han har rätt goda möjligheter att, ja, vad ska man säga, plocka fram. Få ihop det. Ja, kan man säga sådär. Alltså. Knyta ihop säcken kanske. Så kan man säga. Så kan man säga. Mm. Och detta eviga ältande med den där jävla Titanic-båten alltså. Otroligt alltså. Ja. Ja. Men det är ju, ja, inte så svårt att förstå. Det är ju en stor sak. Liksom. Det är det faktiskt. Mm. Vad skaparna av Fed är en viktig grej i det här tror jag också. Ja, exakt. Mm. Och skapandet av BIS. Mm-hmm. Reformationen av det tyska banksystemet. Mm-hmm. Att guldet lämnar pundet eller pundet lämnar guldet, vilket man vill. Mm. Och Ivar Kryger. Mm. Ja, tänk vad konstigt. För att få allt som vi vill ha, det händer att vi ljuger. Ibland så går vi längre, som att mörda Ivar Kryger. Ja, men så. Man kan säga så faktiskt. Ja. Ja, det är precision i saken numera och ja... Och Aftonbladet, en amerikansk dam, ja, nära vår ålder minst. Mm. Hon var där, hon blev åtalad och fälld och nu hyllar hon åtalet mot Trump liksom, för Trump manipulerade. Ja. Det är som du säger, jag har jävla precision i den sakframställan. Ja. Ja, ja. Whatever. Ja, jag vet inte, Conny. Det är väl ungefär så. Ja. Kan man kunna säga. Det är det faktiskt. Den här veckan. Och ja. Det är ju något helt fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Och nu när det så att säga konvergerar ordentligt. Mm. Det här kommer att dra ihop sig och samlas och enas kring en problemformulering för samhällets vidkommande som de flesta människor, absolut de flesta människorna, kommer att kunna enas kring. Mm. Det här handlar inte om höger och vänster vinge, liberal eller konservativ eller en ism mot en annan. Det här handlar om människan som individ och människans värderingar, människans känslogrundande grundande värderingar. Alltså. Det är det. Mm. Vår moraliska kompass som vi orienterar oss utifrån. Det är det här handlar om. Och den här kosmetikan som man har målat tillvaron i sedan urminnes tider, den kommer inte stå emot den storm som kommer. Så det är helt jävla säkert faktiskt. Ja. Och med det, kära vänner, så får väl vi önska varandra en fantastisk trevlig helg. Och sen är jag som sagt hos Cornelia i morgon och så hörs vi på måndag. Och på tisdag är det Bejerstrand. Och sen är det onsdag igen. Och sen är det onsdag igen. Du har följt upp det. Ja. Ja, mos. Ja. Vi säger så, kära vänner, på återseende. Ni vet ungefär tiden när det handlar om. Så, trevlig helg på er. Tack för att ni finns. Ja, okej, hej. Hej.